Då har vi Inte Education på plats i Get Swedens monter som kommer att prata om språkutvecklande arbetssätt kopplat till Googles tjänster. Så varmt välkomna Elias och Ulrika. Ja, tack så mycket. Vi ska prata lite om ILT Educations olika tjänster och hur man kan koppla dem till Google Classroom. Men först, Elias heter jag. Jag är produktchef på ILT och ansvarar för utvecklingen av alla våra produkter. Ja, och jag heter Ulrika. Jag jobbar som lärare på mellanstadiet i Leksand och är även pedagogisk utvecklingsledare där och jobbar då med både Google och ILT-tjänster. Härligt. Och vi ska få veta lite mer om hur Ulrika jobbar med våra tjänster på olika sätt. Men först tänkte jag berätta lite om vilka tjänster vi har och hur man kopplar dem till Google. Inlästa läromedel känner nog de flesta till. Det är ju helt enkelt att man kan lyssna på nästan alla Sveriges läromedel som ett kompensatoriskt stöd till de elever som behöver det. Inlästa läromedel har funnits med länge, men det som händer här i år faktiskt ganska snart är att vi släpper ett helt nytt utseende på inlästa läromedel så det ska bli lättare att använda inlästa. Både på webben och nya appar som gör det lättare att använda inlästa på olika sätt. Och inte minst så kommer vi också göra det lättare att dela böcker och dela bokhyllor med eleverna, bland annat via Google Classroom faktiskt. Så det är en härlig nyhet för inlästa läromedel i år. Begreppa har vi också, som handlar om att arbeta med förförståelse och elevernas alla språk, både modersmålet och svenskan, med korta introduktionsfilmer till skolans alla ämnen, som finns då på många olika språk. Och även Begreppa gör det enkelt att dela material med eleverna i Google Classroom. Till varje film så finns det att man kan dela den i Classroom och antingen skapa en uppgift eller skapa ett inlägg i sitt Classroom på olika sätt. Polylino är vår flerspråkiga boktjänst för skolan där vi har, jag tror det är 7000 böcker någonting, drygt 7000 böcker. Många av dem är översatta och inlästa på upp till över 70 olika språk. Och dels har vi också en massa arbetsmaterial med läsförståelsefrågor och annat som man kan göra använda för att jobba med de här böckerna i skolan. Och även i Polylino så finns det en sån här delarfunktion så man kan skapa egna bokhyllor till exempel. Ett tema som man jobbar med i skolan eller liknande. Och de här bokhyllorna kan man då dela via Google Classroom till eleverna. Och det här är också Ulrika faktiskt jobbat med. Se lite mer av sig. Vår nyaste tjänst, Trovy, den här släppte vi förra året faktiskt. Vi berättade lite om den på sätt. Och den har funnits med sedan dess. Vi håller på att utveckla den ständigt. Det tillkommer en massa nytt material. Och det material som framförallt tillkommer här är artiklar från olika tidskrifter. Så svenska tidskrifter, svenska kända tidskrifter med artiklar från de här då, som man kan jobba med. Alla artiklar är indelade i olika texttyper. Så det är argumenterande texter, kröniker, beskrivande texter av olika slag. Indelade efter skolans ämnen i läsnivåer. Framförallt fokus på högstadiet och gymnasiet, de här texterna. Varje text har också diskussionsfrågor och läsförståelsefrågor kopplade till sig. Och naturligtvis så kan man också dela de här artiklarna och frågorna i Google Classroom med sina elever. Så, det var en genomgång av våra tjänster lite kort. Men hur kan man konkret använda dem då i klassrummet? Jag ska koppla det till hur jag använder det här Begreppa. Koppla med Googles verktyg och även då hur vi har jobbat med Polylino lite kort. Vi använder Begreppa otroligt mycket i vår undervisning. Vi kopplar det för att få förförståelse till de texter som eleverna ska läsa. Och precis som Elias sa, det är jättesmidigt att dela det direkt till Google Classroom. Jag kan välja om jag skapar material, jag kan välja om jag delar som en uppgift eller så vidare. Och det får jag ju genom att bara klicka på att jag vill dela in i Google Classroom och då får jag ju att jag kan välja de här uppgifterna precis som jag gör när jag skapar i vanliga fall uppgifter i Google Classroom. Jag kan skriva i, de kanske ska göra då quizet, de kanske ska göra
Para ihop som finns också, och jag kan ju göra det och de får länken direkt in i Google. Jag väljer vilket klassrum jag vill dela i och vad det är för typ av uppgift jag vill använda direkt och ta. Så det är jättesmidigt att göra så direkt till eleverna. Och eleverna ser också, vad är det quizet och para ihop eller vad förväntas jag göra i det här. Vi använder också på det viset att vi visar filmerna tillsammans i våra presentationer. Jag startar alltid all SO och NO-undervisning med en presentation där vi bygger då på förförståelsen på den texten som vi ska jobba med. Där har vi stödord, vi bygger upp med bilder och så. Och vi avslutar alltid där med en begreppafilm om det finns till området. Och då gör vi det lätt för oss för att inte behöva klicka upp nya länkar och sånt här och leta och eleverna behöver sitta och vänta. Så har vi alltid bäddat in den i presentationen. Och nu kan man inte bädda in den som man gör med en YouTube-film. Men det är väldigt lätt att bara lägga en bild och så länkar vi direkt in i begreppet här på vår bild. Så då blir det snabb interaktivitet så eleverna inte behöver vänta. Det blir tydligt. Plus att de får vår genomgång så de kan titta den vägen också och koppla ihop det till och veta precis vad var det för film. De behöver inte gå in i god klass som heller då på det viset. Så det är jättesmidigt att göra det på det sättet också. Sen är jag ju då, jag är ju sån här fan av escape room. Och jag gör ju gärna escape room i Googles verktyg och det pratade jag om här igår. Hur jag använder presentationer för att göra escape room och det. Men det går alldeles utmärkt att göra escape room kopplat till begreppen. Det är bara det att då är uppdragen som ligger i escape roomet är att de måste titta på vissa filmer i begreppa för att kunna lösa de här uppgifterna sen. Så att det kan ju vara faktiskt nya saker som vi ska lära oss, att de får en förförståelse när de ser de här filmerna. I det här fallet så var det då sportlovet, så det handlar om filmerna, handlar om vinter och idrott och såna här saker, så att det var att koppla på ett vintertema så. Men det går alldeles utmärkt. Har jag då kroppen som jag läser om just nu så kan jag lägga de här begreppafilmerna i escape roomet för att få också repetition till det vi har jobbat med. Och då blir det igen att fast vi har sett filmerna på lektionen så behöver de kanske gå in igen. För då kan jag ställa specifika frågor som står i begreppet i film som kommer i filmen. Och då kan det ju vara att de måste lösa och kunna precis vad var det för ord som saknas eller vad var det som hände och sådana saker. Så jag använder ju som sagt då begreppet tillsammans med Google presentation för att göra de här escape roomen som jag gör. Och det är som sagt, det blir en kul sätt att få en liten uppföljare och se har eleverna lärt sig. Men också som ett förförståelse går det jättebra att göra. Att man tittar på filmerna för att få vad kommer vi att jobba om. Så att det blir lite förkunskaper också om det här. Men annars det som jag jobbar väldigt mycket med, det är läsning i vår kommun. Vi har tittat på hur kan vi jobba läsfrämjande, hur kan vi öka läskonditionen, hur kan vi få ett läsengagemang och så vidare. Och vi höll på för några år sedan och funderade på hur ska vi lösa det här. Vi lyssnade samtidigt då på Barbro Westlund, hon hade webbinariet hos Inlandsinstanst där hon berättade om sin nya handledning till Polino. Och så såg vi att det går att använda Polinoböcker till väldigt mycket. Vi har ett välfungerande skolbibliotek hos oss, men vi har inte vi är en liten skola, så vi har inte så många böcker. Och då kom vi på det efter att vi har lyssnat på Barbros webbinarium att men vi kan ju använda Polino som bokcirkel. Så vi skapar bokhyllor, precis som du sa, Elias. I det här fallet så var det nog spännande böcker. Vi har avslutat deckare, vi kan ha vardagsar. Och då lägger vi böcker i en bokhylla åt eleverna. Och då väljer vi sådana böcker först och främst som faktiskt är färdiga uppgifter till. Så att, det finns ju många som har läsförståelsefrågor kopplat direkt till. Så att, då väljer vi dem, lägger in. Eleverna får en delaktighet att de väljer böcker i sina par eller grupper som de är, vilken bok vi vill läsa. Och det är det här man pratar mycket om, elevdelaktigheten. Hur ska få eleverna tycka att det är motiverande att läsa? Och det gör de. Till och med så att man lägger en serie och så kanske det bara så att de två första böckerna har uppgifter och då har inte vi valt att ta fler i serien. Då kan det vara så att de kommer och säger så här, ja men vi vill läsa den boken också. Och självklart löser vi det, för att många av de här böckerna är ju Hegas eller Nypons böcker och då har ju de läsförståelsefrågor ligger direkt till i det här.
Och alla vissa planscher som hör till den här gör vi då en Google-presentation. Och det tydliggör, skapar ett intresse. För de andra grupperna ser, aha, läser ni de böckerna? Och de går och frågar varandra, var den här bra? Är den kanske inte bra? Eller wow, den här var super. Ja, måste vi läsa den nästa gång. Så det här blir ett sätt liksom för att inspirera varandra till. Ibland så kan det bara vara fyra böcker igång, för det är de som drar. I det här fallet var det många böcker igång som drog. Så det blir ett bra sätt att synliggöra. Vi har också tydligt i eleverna vad de ska läsa till sidan. Sen står det jobb i Google Classroom. Och sen här under så står det ju namnen på de som läser den boken, så att de har koll på vad är jag läser den här veckan. Och då läser de. Många gånger tänker man på Lina och han kanske lyssnar på böcker. För det kanske är det man tänker in att jag ska lyssna på böcker. Men vi använder inte på Lina för att lyssna. Vi använder Polylin för att läsa som vanliga böcker. Vi läser på skärm. Många gånger så sätter vi upp, det kan vara att man sitter vid samma skärm och läser eller så, för att vi gör det rent. Vi öppnar upp i helskärm. För att då läser de högt för varandra. För det är det som är träningen, att få den här högläsningen för varandra. Första gången, lektionen, vi har en lektion i veckan då, som vi har bokcirkeln. Då läser de. Det första vi gör är att vi förespår och sådana saker, vad kommer att hända i boken och det, innan de börjar läsa. Och sen läser de några uppslag högt för varandra. Sen har de en läxa till veckan senare att läsa klart de sidor de har som står på planschen. Och så har de också frågor till det som de jobbar med hemma. Och sen när de träffas igen veckan efter så går de igen och diskuterar frågorna med varandra och läser vidare i boken. Och här har vi gjort så att vi har valt många gånger kortare böcker från Polylino. För det är just det här att har vi en bok som det tar 2 veckor att läsa, eller om det tar 4 veckor att läsa, då spelar det ingen roll. Utan ofta är det här motiverande för att läsa en ny bok, att komma vidare. Och det är det som eleverna har gillat väldigt mycket att få göra. Och det spelar ingen roll om det är kortare bok. För mängden blir ju egentligen samma varje vecka. Om jag ska läsa på 4 veckor om det var längre eller om det var en kortare bok. Och när vi började med det här, då fanns det inte att jag kunde dela uppgifterna, fanns att jag som lärare såg dem i Polylino. Men då kunde jag inte dela ut dem till eleverna. Utan då var det så att vi skapade uppgifterna i Google Classroom och har lagt dem då efter vilken bok det är. Så det finns ju många, man ser det här är ju, deckarna som jag läst en del. Och plockat in vart efter som det är. Och vi har fortsatt faktiskt att använda Google Classroom för att vi vill kunna dela upp ännu mer av vilka frågor det är den här veckan man ska göra. Men vi plockar ju alltid frågorna direkt från Polylino, så det är ju extra jobb för mig. Och jag har ju sett svaren i Polylino också, som står där. Jobben som de gör är gjort i Google-dokument som vi delar ut dem. Och de gör jag ju alltid som tabeller. Där jag alltid färgmarkerar frågan, frågeraden och sen raden under, så blir det där eleverna svarar. Och då blir det också lättare för mig att se att de har gjort det här och lämnat in det. Så då sitter de och diskuterar frågor. Vi går också runt och ställer fördjupande frågor för att också då få de här djupare. Och då har vi tema, så vi kanske har tema personbeskrivningar, personer. Och då ställer jag min kollega de frågorna, eller om det är om miljö. Så vi använder ju som sagt på Polylino väldigt mycket att upprepa och koppla det då till Googles verktyg. En liten kort genomgång. Vill man höra mer så pratar jag också om det här imorgon på Set Stage. En större av vad vi ser för värden av det här också. Härligt, tack så mycket. Och det är inspirerande att höra och se hur ni jobbar. Och för mig då som produktperson att kunna utveckla produkter ännu mer åt det här hållet. Så vi kan jobba med det smidigt tillsammans med Googles verktyg. Tack så mycket. Stort tack Ulrika och Elias för att du kom till Geeks Sweden's Monto idag.